Startbilen rullar för start i lopp 8, midsommarloppet om 5 minuter. Startbilen rullar om 3 minuter. Startbilen är i rörelse. Till midsommarloppet 2019. 1 Going for Gold SAS, nummer 2 Montdoor, 3 Unique Uni, 4 Milligan School, 5 Alien Web, 6 Ochongo Face, 7 Alexis Cubano och nummer 8 Food Money. Där har ni dem i midsommarloppet 2019. De har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Det börjar med galopp för nummer 1 Going for Gold SAS. 7 Alexis Cubano där framme som har tagit hand om täten. Närmast följde där bakom av nummer 5 Elian Webb. Med som tredje följer nummer 3 Unique Uni. På väg upp för att passera 500 meter, då har vi ny ledare där framme när nummer 5 Elian Webb har tagit över. Kommer upp till halvvarvet på 1.08,6. Längre ner med som fjärde följer nummer 4 Milligan, som är på väg fram här i andra spår. Längre ner i andra spår där vi Montdoor. Nyligen nummer 4 Milligans School har tagit över täten. Det är här med mindre än 1300 meter kvar, följde bakom nummer 5 Elian Webb. Längre ner följer i andra spår nummer 2 Montdoor. I andra spår följer längre ner 8 Food Money. 1000 meter på 1.12,7. Vi har det bakom invändigt läge även nummer 3 Unique Uni och 6 Ochongo Face. Med den nummer 4 Milligan School som leder när vi är här ute på slutrundan i midsommarloppet 2019, följt av nummer 5 Elian Webb, som är där bakom som tvåa. Ut på den bortre långsidan med nummer 4 Milligan School, 5 Elian Webb. Där bakom i andra spår nummer 2 Montdoor. Längre ner invändigt även nummer 7 Alexis Cubano. Provar längre ner i tredje spår, det gör nummer 6 Ochongo Face. Men de har en bra bit fram till undflyende nummer 4 Milligan School, som leder här i utgången av sista svängen. 5 Elian Webber som provar. Vi har invändigt läge för nummer 7 Alexis Cubano. Kommer här i upploppets början i helt ensamt majestät Dala Travet Rättviks publik. Nummer 4 Milligan, som har 100 meter kvar till mål och är fullständigt överlägsen. 4 Milligan School. Ja, vi har just fått bevittnat en världsstjärna, får vi kalla honom, Milligan School här på Dala Travet Rättvik. Vilken imponerande insats här på en kanontid dessutom. Och Uffe Eriksson
som är ordinarie kusk får vi väl kalla honom på Milligan School. Han fick ju stå på sidan och titta när han vann Jämtlands stora pris sist, men då satt han på botbänken Uffe om inte jag har fel. Men den här hästen Uffe är väl en häst som du känner dig mycket tacksam gentemot, gissar jag. Ja, helt fantastisk. Han är fin stort sett varje gång och ja, då var han väl kanske bättre än på ja, någon start innan då tror jag. Ja, och jag kallade honom världsstjärna, det är inte fel. Nej, han har ju mött och slagit många i eliten och det är väl några skalper kvar, men han hävdar sig väldigt bra i toppen. Det ser inte ut som att han har nått upp i taket heller riktigt tycker jag, för som du säger, idag var han extraordinärt bra. Ja, jag tycker det. Han var väldigt lugn innan och så här, var lite orolig när bilen släppte, men då, han tog fatt och han kom först och då började han ligga på lite grann i ledning och ja, då tänkte jag, får han väl springa på då, så att det gick väl 9-3 sista varv och det är väl fullt godkänt. Många gånger har du också fort? Nej, det vet jag inte om jag har gjort. Inte så där lätt i alla fall. Inte med någon annan häst i alla fall? Nej, det är klart bästa häst jag kört någonsin. Och här kommer en nöjd tränare också och ler med hela ansiktet här över banan. Tarsan får emotta pris av Dalatravet Rättviks ordförande Sven Eriksson. Och om Tarsan har vänligheten att komma till oss. Jag vet att du ska ut och rejsa snart Tarsan, men det här var väl underbart att se. Ja, han är ruggigt bra hästen. Han är verkligen superform. Han blir bara bättre och bättre. Och du som har lite koll, för du har väl koll som ingen annan över hela världen här. Visst fastnar den här i världseliten? Ja, han har ju slagit, åtminstone Ridley Express har ju slagit regelrätt, så att det är väl någon kvar han ska slå. Men jag sa det på tvn här förut att Åby Stora går över 3000 meter och där ska Bold Eagle starta. Och Daniel brukar ju inte backa heller, så det blir ett riktigt lopp på Åby där. Ja, du ser. Ja. Och nu ska du ut och rejsa själv. Jag hoppas att det inte är nästa lopp, för jag känner mig halvfull när jag dröcker. Nej, jag ska inte ta någon champagne. Ingen champagne igen, säger Tarsan, men jag kan glädja dig med att vi kör med alkoholfria grejer här så vi inte blir allt för kaxiga. Men det kan man ju bli lite kaxig efter en sån här vinst. Ja, verkligen. Nej, men det var kul. Det var en fantastiskt kul seger och tack ska du ha. Ja, jag ser det på det Tarsan, och vi som har varit med lite vet att det här midsommarloppet, även om det inte är det högst doterade loppet nu mer, så är det ändå ett fint anrikt lopp, och tittar ni på listan över tidigare vinnare så är det inte vilka som helst som har vunnit det här loppet genom åren. Och årets vinnare skäms inte för sig i något utav sammanhangen. Milligan School ska här återknyta kontakten med sin driver för dagen, Uffe Eriksson. Och tränaren ska också finnas med på bild. Det är någonting extra när Tarsan dammar av sig och kommer fram i prisutdelning. Det är inte varje dag ska ni veta. Det betyder att han är riktigt, riktigt nöjd med sin härliga springare. Ja, innan hästarna kommer ut för defilering och samtidigt som vi hyllar vinnaren här i backakurvan har jag också fått in Lasse Lind där i vinnarcirkeln igen för att ge oss lite dubbeltips.